och det vill försäkra som att jag inte bär bort någonting annat än det som tillkommer mig. Varsågod. Jag vill bara lämna tillbaka köpehandlingen och underskriva. Varsågod, sitt. Jo, vad sägs om tavlan på vägen där? Ett vackert och dyrbart arbete. Skulle den intressera? Beklaga mina resurser för ögonblicket en smula ansträngda. Hur står det till med biskopinnan? Tack för den vänliga frågan. Biskopinnan är opasslig. Den plötsligheten bekommer henne illa. Det skulle inte vara möjligt att personligen få framföra... Jag beklagar. Jag förstår. Här är ett brev från gamla fru Ekdal till biskopinnan. Jag ska överlämna det. Det är allt för älskvärt. Jämtesvig! Vi förbannade vedervärd! Jämtesvig! Du tror att du skulle lura mig, va? Det här ska du ångra in på benknotorna! Ditt vedervärdiga kroknästa! Låt dig! Låt dig! Låt dig! Det där svinet försöker stjäla mina barn! Nej, det kan han inte. Jag har nyckeln till barnkammaren. Kom! Du rör dem inte.